Nästan ett år efter artisten Olle Ljungströms död kommer nu dokumentärfilmen Olle Ljungström i Afghanistan. Det är konstnären Paul Hollander som gjort ett porträtt av sin vän och materialet kommer från deras gemensamma resa till Afghanistan 2002. Det är i Nyhetsmorgon som Paul Hollander berättar om filmen. I den så framförs den tidigare outgivna låten Solen skiner. Och dessutom visas även Ljungströms missbruksproblem upp.